Och en annan punkt som jag vill verkligen fråga dig, för att du verkar vara en väldigt vass målsättare. Du har snackat lite om det tidigare också. Varför är det viktigt med målsättning och hur brukar du sätta upp mål? Det funkar ju så här, med mål är ju att forskningen säger så här. Att om du kan skriva ner, om du har en tanke i huvudet, så här, att du ska springa milen på 50 minuter eller att du ska tjäna 1 miljon eller du vill ha upp ett bolag eller du vill att dina barn ska må bra. Om du kan skriva ner på ett papper, mina barn är lyckliga, jag har 1 miljon på banken, vad det nu är, så är det 20 gånger större chans att det kommer hända. Bara i den grejen, att du kan få det från hjärnan, för det är så i din hjärna så ser du ser bilder. Det står inte rik eller lycklig med bokstäver, utan du ser en lycklig kvinna som man är tillsammans med då, eller vad nu är man har hemma. Eller du ser en häftig bil, eller du ser en häftig semester. Och så får du en känsla av det, och sen sätter du ord på det. Men kan du skriva ner på ett papper, för det är en viss periodtid här på, tar du mer än 5-6 sekunder, så tar det oftast för lång tid. Så fort man kommer på någonting, ner med det. Och kan du skriva så här, jag tjänar, jag bor. Och så vad det nu är för någonting. Så är det forskningen idag 20 gånger större chans. Kan du hitta någon som du tycker om, respekterar, älskar, som håller dig ansvarig, som säger hej, Ashkan, har du läst den här boken? Har du gjort de där kundbesöken? Har du startat det här bolaget? Har du lämnat in papperna? Har du gjort det där? Då ökar de här 20 gångerna med 400%. Nu är uppe i 80 gånger större chans. Att ha någon som supportar en liksom. Supporten som håller dig ansvarig och säger hej. Har du varit tränare idag? Har du käkat dina groddar? Har du gjort kundbesöken? Och det här är någon person då som du tycker om, älskar, respekterar, som du inte vill göra besviken. Till den personen kommer man inte säga så här, ah, men du vet, jag hann inte. Ah, men jag försov mig. Ah, men du vet, jag är trött idag. Ah, men det är ju kväll, ska man inte vara ledig då? Då kommer du inte lyckas. Utan du gör jobbet och de du konkurrerar med, när man nu pratar mål, du konkurrerar bara med de här 2-3% som sätter mål. 97-98% tänker inte ens försöka starta ett bolag. De kommer inte försöka bli rika eller göra vad de ska hitta på för någonting. Så vad man än vill ha så är det bara en liten del som du kämpar mot. Och sen är det här ett varje dag-jobb. Det är inte en gång i månaden, i året. Det är varje jäkla dag, 7 dagar i veckan. Och det kanske tar 10 år innan du når dina mål. Och de flesta kommer ju upp långt innan, va?